Okej, snabb intro, jag har jättebråttom. Idag är definitionen av sommar. Jag är på väg nu till Hammarby sjöstad för att bli upplockad utav mina föräldrar som redan är på båten med mormor. Hon, mamma och pappa har bestämt sig för att åka till Grinda, en skärgårdsjö. Och jag ska med. Jag har bestämt mig för att följa med. Nu är vi i Hammarby sjöstad. Jag har stressat så mycket att jag inte kan andas. Jag var tvungen att ta med BH:n på tvärbanan. Åh, nej, nu håller jag på. Mitt hjärta klarar inte det här. Mormor kanske kan ge mig lite nitroglycerin. Lite av hennes dunder. Nej, det ska inte jag ta. Då kommer jag explodera. Nej, men vänta. Nej, men vad är det här? Det är ju galler. Jag måste ju ner till kajen. Nej, men här kan man gå. Ja, titta. Det ljusnar. Det mörknar. Oh, alla mina grejer ramlade ner. Nej. Åh, skitsamma. Skorna får hänga så där. Nå, nu ska vi se här om vi kan hitta en båt som vi ska hoppa på. Alltså, jag vet inte, men jag tror att det där är dem. Pappa kommer bli så offended om jag inte känner igen båten. Var är de? Där. Tack så mycket. Då kör vi. Okej, du tar det, mamma. Där är en sådär tung som satan. Och så jag. Så, där är vi på båten. Yes. Okej, då ska vi lägga an i Grinda. Ja. Jag ska göra mitt bästa. Det är fem, har inte ens en all right ut för det. Vilken morgon är det? Vilken urkraftsmorgon. Jag kanske lägger om linan i fören. Hej! Hej! Jag heter Robert. Tänkte du om mina skor då? Gud, vad de ser sköna ut. Världens skönaste reike. Med det silver här och runt. Och när jag var på bjudning hos Britt-Marie hade jag den där och silverväska. Det är kort tidningen, det ska jag titta där. Här, ge mig den. Jag kan göra sådär. Rostbiff med potatis. Potatissallad och så rostad lök, det tycker jag är gott. Oh, Aperol Spritz. Mormor, du ska få Aperol Spritz. Är inte ni hemma från Italien än? Nej, inte mentalt. I like. Jag kommer upp och solar med dig, mormor. Ska inte... Skål, men jag har min... Skål. Okej, jag kan väl ta det där glaset då. Skål, skål. Karin. Time for a break. Man måste komma in och ta en paus då, då det är så varmt. Ögonen går i kors. Jag klagar inte på den svenska värmen. Det är bara det att jag inte klarar den. Jag skulle ju få färg och sådana saker. Men jag klarar inte mer än en halvtimme. Jag är ju en vampyr. Aktivera armen. Aktivera armen igen. Det ser ut som mitt ansikte inte hör ihop med resten av kroppen. Jag ser ut som ett huvud. Som om det är själv. Konstigt det ser ut. Ja, vad roligt. Hej mamma. Tjabba. Du? Ja? Jag laddade ner en sån här app där man kan beställa hem billiga saker. Okej. Okay. Jag köpte 108 badankor. Och 5 stycken upplåsbara flamingos som man stoppar sin dricka i. Och så köpte jag en sten. What? Det enda som saknas nu. Det enda som saknas nu. Badboll.
Yay! Nästan en upplösbar pool. Och då tänkte jag så här att jag ska bjuda hem mina käraste vänner så att de ska få bada med badankor. Jag tror att jag till och med ska köpa några fler om de är nice. Vilken bra grej. Mm. Toppen. Supersmart. Hej baby titta. Hej. Yeah. Oh, baby. Okej, okay, då ska vi äta hamburgare. Big Mac. Inte. Den kommer inte appet, nu får du ta den här. Ja. Ja, visst, jag hade men, fått nytt kaffe, jag får bränna arslet av mig. Men Sina, det är just det. Aj! Skål då. Mm. Känns det bättre? Dags att sätta på kapellet, börja fixa med bäddning, sätta på värmaren inte, kanske AC kanske. Nej, men liksom det är så det funkar på havet. Det blir fuktigt på natten, man måste ha någonting liksom som blåser igenom. AC, även om det är jättevarmt. Mm. Kolla vilken utsikt. Berätta då pappa. Ja. Nej men jag säger som det är. Alltså man kan ju säga så här. Ja men det bara är så här. Eller också kan man säga bajs är brunt. Det bara är så. Det har varit en trevlig dag. Men det är en dag imorgon då. Så vi ser. Men det är som jag säger. Bajs är brunt. Nej men slut. Vi lägger ner för idag. Nå, det räcker. Godnatt, eller hejdå. Hejdå, vi ses imorgon. Åh, vad fint. Willy? God dag, det är allt annat än morgon. Jag har hunnit käka, jag har hunnit sola, jag har... Jag vet att det inte syns att jag har solat, men SPF 50. Vi lär i alla fall gå på afterski. Men after sale. Lyssna på en troubadour om det finns en sådan. Dansa lite disco. Stina. Jag insåg just att jag läspar. Ja, då är det så. Anywho. Vänta. Bomben. Vågar du? Nej, annars har och vilken plums! Det är samma temp längre ner. Otroligt skönt. Hej, det har gått några timmar nu. Det vart inget after sale. Nu ska vi i alla fall äta middag här på båten. Pappa han har grillat ribeye och mamma har gjort mozzarella sallad. Nu ska vi njuta. Mm, magiskt. Jag är instängd. Kommer inte ut! Hjälp! Den här? Ja. Men vad fan har du gjort? Men vem fan har dragit igen dörren? Ja, det var mammas fel. Pappa fixar. Han ljuger. Gratulerar mig. Jag tyckte det så gulligt. Gratulerar med dagen. Det tycker jag är gulligt. Det gäller av utstrålning. Godnatt. Men vi får njuta av de toner vi haft. Alltså du är så... Vad går du på för någonting? Det här var ju ett original. Mormor gjorde det och så trycker jag på stopp. Det blir ju inte lika bra som det naturligt. Kom igen. Alltså... Jag kan inte prata. Så med det säger vi godnatt. Och vi får i alla fall njuta av de toner vi haft. Det var väl inget bra. Hörrni, det här går inte. Nej, för fan, det går inte. Jag går på toa. Jag ger upp. Jag har förlorat. Gud, så hemskt. Jag höll inte på att kissa på mig. Jag har ju tagit vätskedrivan då. Nej, men gud förbannat. Jag ger upp, jag har fått nog. Nu är det vidare. Säg den andra då. Och jag ger fan i hur du stod. Jag är så tokig så. Så är det. Helt i går. These ones. Den är min. Har vi stått här hela tiden? Det är så lite båtar. Vad hände här? Men vi drar till Vaxholm va? Ja, jag kör bäst. Bågarna måste man ta fram ifrån, annars ramlar gubben i sjön.
svikta mamma och när vi Vaxholm. Jag är ju helt yr. Jag är ju inte vaken. Jag går runt här som ett fyll. Ja, jag har 30 minuter på mig. Ska vi titta på fina saker? Oh, vi är framme. Den här vill jag ha. Jag kommer få en sån utskällning. Jag är ledsen, det var den sista hällen kvar. Det där var ju lite tråkigt. Jag hittade en fantastiskt fin guldhäst. Och så var den trasig och så var det sista exemplaret också. PB Home heter märket, så nu ska jag hem och scouta internet efter en likadan som är hel. I den där hyddan sitter mamma och pappa. Dit ska vi, för där finns maten. Yes! Och välkommen till ytterligare en vlogg i Grinda. Hör man musiken? Jag är här i alla fall med mamma och pappa i vanlig ordning. Och vi har bytt ut mormor till pojkvän, till Daniel. De har börjat köra liveband nu. Vi tänkte att vi skulle gå och ta en liten kaffe faktiskt. Köpa lite choklad. Ja, det är väl det typ. Och en läsk kanske. Sen så ska vi också be oss ditåt där musiken är. Och ta något lite starkare än kaffe. See ya! Den som söker ska finna. Det var exakt det vi skulle ha, choklad och kaffe. Vi tar dem. Är det något mer vi vill ha? Mm. Vill ha en strawberry white. Och så tog jag de här. Vi är nöjda så. Den. Jag fick ju inte min dagliga dos av ägg. Då får man ta till andra metoder. Jag är lycklig. Ja, det är bra. Vad gör du för något då? Har du hittat det du har sökt hela ditt liv? Jag måste ha min choklad. Hade de det här? Det är så jäkla... Ja, det är jävligt viktigt med choklad. Ja, nej. Det är inte det. Det är det att det är viktigt med just den här chokladen. Det viktigaste, jag glömde köpa med mig den här. Jag är big sucker för den här black salt lakris. Den är så jävla god. Ja, och så hade de den här på Grinda. Det är helt otroligt. Och jag glömde berätta det förresten. Grinda, det är en skärgårdsö som vi brukar åka till med båten typ en gång per år. I år två gånger då, för att det här andra besöket. Och de har en liten landshandel här. Och så råkar de ha den här. Yeah! Ja. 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 Hej då. Vi har provat här. Vi har provat. Är det originalartisten här? Nej, helvete, det är Jakob Karlberg i telefonen. Här står jag oroligt och pendlar mellan jag och dig. Om jag var sjuk så skulle jag ha frågat chans på dig. Är det för jag? Kolla, jag är helt dränkt!
Ja, jag vågar inte vinkla ner kameran, för det är alltså det wet t-shirt contest. Wet t-shirt contest på den här alltså. Okej, jag måste byta kläder, det här går inte. Bye bye. Bye bye. Mitta och Coca-Cola. Jag må leva, jag må leva. God jul. God jul också. God födelsedag. All right, thank you very much. Då vill vi se vad du har hittat här. For sunny days and hungover afternoons. Vad är detta? Du ser vad det är. Par solglajer. Jag tänkte inte bort den här. Ja, den är barnsäkerlig och får hjälpa mig. Okej, okay, jag hjälper till. De är fina. Ja, men nice. Jag har själv provat dem. Jag vet att om jag passar i ett par glasögon, då passar Daniel i dem. För jag har samma typ bredd på huvudet. Nice! Åh, oh, nästa paket. Ja, det var två paket. Ja. Mer glajer. Tänkte jag ge dig det här nu eftersom att det är sommar. Vad så du tänkte? Den här såg man blått i. De andra såg man gult i. Olika visions. De var läckra, de var läckra. Men de där var... Men vänta, håll i den här då. Mm. Jag har en till present. Va? Ja. Men sluta. Jo. Men vad händer nu då? Jag vet inte. Nej, men öppna och kolla. De fick in en vecka senare, de vi kollade på ihop. Nice. Sen har du din riktiga present senare när du fyller upp riktigt. Men det här är så här pre-gift. Vem pre-gift? Mm. Jag känner mig så bortskämd. Ja, det är ett bortskämd. God morgon. Gårdagen var ju minst sagt händelserik. Efter Daniel hade fått sina presenter så satt vi oss på våra vänners båt. Tog några drinkar, gav oss upp till värdshuset. Det var i alla fall en supertrevlig kväll. Det är rejält varmt här. Nu blir det till att gå och köpa en dricka. Kanske en glass efter det. Kanske till och med kan stanna till middag. Om vi känner för det. Jag är jävligt taggad på att fixa i hemmet också. Men jag trivs jävla bra här, så det är så här. What to do? Ja. Vi får se vart vi hamnar. Men först. We have been blessed by the gods. Eller du. Mm. Ska vi skita i kakorna? Om de smälter så kommer vi ju inte vilja ha dem. Nej, men du, en sån här isglass, bara en vanlig... Ja, en pigelins där. Päronsplit. Nej, det är den med... Ja, pigelin, just det. Var ska vi då? Vi ska hitta en trevlig bänk. Gud, vad gott! Sånt där åt man ju när man var barn. Mm, glass man hade råd med när man var barn. Det kostade typ... 7 spänn eller något. Var det så billigt? Mm. Svingod? Mm. Vill du smaka? Nej. Har du ätit den för länge? Nej. Vad finns det där uppe? Vi går mot vattnet. Trafikverket för färjor. Tänka sig, det finns något för allt. Jag köpte päronsplit av misstag några gånger. Och blev så besviken för att det var vanilj på insidan. Och den är till och med dyrare! Du kanske till och med mer pengar! Jag har en sten i skon, vänta. Jag har sängar på mig. Hur gick det till? Titta! Ah, vilken grej! Och så har vi lite... Ett litet hus här. Ah, där står den. Här ska vi ta en öl. Det verkar vara fullt. Alla platser är tagna. Vi kollar framsidan. Det här är lite på en pinne. Daniel? Vi hittade ett bord. Hur tur kan man ha det som får tryck och vi hittar ett bord? Daniel hittar ett bord. Inte jag. Jag är bara förvirrad och vilse. Det är nästan så vi ska kolla mamma och pappa om de vill komma hit. Eller vill vi vara själva? Ja, men det är klart vi kan ta hit dem. Om de hittar hit. Ja, det var ju det. Men vi fixar lite dricka. Mm, gör det. Jaså, det blev en sån. Hur var den? Jag duger. Den där. Vilken mat. Eller kan man säga att det där är mat? Nej, det var det där. Det är mat. Allt man stoppar i munnen är mat. Men du, det verkar som det kommer bli regn. Det där var nog årets kortaste visit. Morsan ringer och bara, Oska, dunder, blixtar, tung nederbörd, 2 minuter. Men vi har en drink, säger jag. Svep den! Svep den. Så vi svepte.
Och när vi är på väg tillbaka, igår under Lindas uppträdande så blev det ju fruktansvärd nederbörd i Grinda. Jag tror jag fick med det på film. Jag var helt dränkt. Det var ju exakt samma klänning, men den torkade ju jättebra, hej och hå. Men jag vill ju inte dränka mig igen. Jag kände en regndroppe. Vad har du börjat? Det har börjat. Oh, nej. Quickly, to the Batmobile. Ja, kolla regnmolnen. Så himla bra. Det är alltid mamma och Daniel som äger dansgolvet. Ja. Och jag och pappa, vi står och pratar med främlingar. Men jag dansade ju också igår. Det var jag som startade dansgolvet. Det glömde jag berätta. Mm? Ja, jag bara kom tillbaka med drinkar till alla. Så helt plötsligt var det fullt dansgolv. Riktigt ruttad. Mainstrasse. Vad mysigt. Det är små byggnader. Ser ut som en Astrid Lindgren-värld. Ja, Pippi. För 100 år sedan man kollade på det. Jag tänkte att vi skulle se Infinity War. Det är lite roligare. Ja, den har vi sett. Ja. Den har vi sett, men Pippi har vi inte sett. Men vi har sett den en gång för lite. Okej. Okay. Oh. Yes. Bit nice. I brought you to the dark side. Ja, men so far so good. Det är windy. Men det regnar inte. Jag vill gå in här i de här butikerna. Just det, guldhästen. Nej. Jo, jag ska gå dit och visa dig den IRL. 1 och 3, men det är fan värt det. Jag skiter i att den har en spricka. Jag ska ha den där hästen. Nej, vänta. Ja, jo, det här är rätt brygga. Går det bra? Ja. Klass 1 varning. Klass 1 varning, vad innebär det? Vind och regn, åska och dunder. Nu jävlar, håll i hatten. Alltså det här är timing. Nu ska vi käka. Mm. Räkmacka åt folket. Då har vi käkat årets godaste räkmacka. Vi har genomgått årets nederbörd. Och nu är det dags att åka hem. Så nu ska vi hoppa på bussen här i Vaxholm. Vi väntar bara på att Daniel ska vara färdig på toaletten. Så jag tänkte att vi säger hej då här för den här gången. Puss och kram. Hej då.